There has to be regulation at a global level. If we cannot do this one way, we will do it another. Vilken kompetens skulle du säga att du bidrar med i den här styrelsen? I was CEO of FTX. Det är inte min industriella kompetens eller tekniska kompetens. Man tycker att det var lite klantigt av dem att höja priser på snus. Fiat-valutor som det heter. Successivt så tappar de hela tiden sitt värde. Hur svart är det? Hej och välkomna till avsnitt 23 av Svart ekonomi. Ekonominyheter och analyser utan rädsla för att tappa jobbet. Mitt namn är som vanligt Simon Lindgren och idag har jag tagit med mig Martin. Han rör ju på sig Enlund. Hej Martin. Förväntningarna till trots så är jag fortfarande vid liv. Tack Simon. Varsågod. Du är Österbottens egna 9-to-5 girl. Vad är det nu då? Jag har en fråga till dig. Ja, låt höra. Jag har flera frågor som alltid. Men visste du att Eddie Medusa har haft en hit i Mexiko? Det låter lite mexikanskt efternamnet. Medusa, det har du faktiskt rätt i. Medusa är väl, det är väl en grekisk eller biblisk sägen eller grekisk. Jag tänker på grekisk är det väl. Medusa. Hur som helst, det är låten Reaktorn Elek i Barsebäck från albumet Garage Tape som blivit populär. Det upptäckte jag idag. Så ser mina vardagar ut. Under mina arbetstimmar så googlar jag Eddie Medusa tydligen. Men låten Barsebäck, Reaktorn Elek i Barsebäck i Mexiko heter den Himno Alabanda, vilket tydligen betyder då hyllning till orkestern. Jag fattar ingenting om det här. Men jag tittade in på YouTube och mycket riktigt så finns den här Reaktorn Elek i Barsebäck. Och det är inte en cover, det är inte någon sån här någon yster mexikan som börjar skråla Eddie Medusas texter, utan det är verkligen bara Eddie Medusas låt Reaktorn Elek i Barsebäck, som man kallar för Himno Alabanda, som verkar ha varit viral i Mexiko för några år sedan. Alltså min fråga är liksom, hur gick det här till? Ja, är det här det största kaninhålet kanske man kan hoppa ner i? Det är ganska stort tror jag. Och jag tänker mig, i brist på vår egen kunskap i den här frågan, så kanske någon av våra mexikanska lyssnare från karteller eller andra förklarar för oss alltihopa. Så mejla gärna info@svartekonomi.se, ni mexikanska kartellmedlemmar eller hemmafruar där nere i Tulum eller i Oaxaca eller vad allting nu heter. Jag kan också säga att om någon är intresserad av mexikanskt gräshoppesalt så finns sånt faktiskt att köpa på Öland. Men då får man också mejla in för att svartekonomi.se först. Just det, men jag har faktiskt hört att svartekonomi är populärt där i Mexiko. Det är lite så va? Mm. Så det kan nog, cash is king också. Kan nog passa. Dagens avsnitt ska handla om det så kallade hålet i Riksbankens balansräkning. Och sen ska vi lyssna förhoppningsvis på Janet Yellen som har sagt att USA har råd med två krig. Hon är ganska positiv. Eller hon uttrycker sig positivt om amerikansk ekonomi. Men hon säger inte riktigt så entusiastiskt som man kan tycker att hon borde. Vi ska se hur det går. Vi ska dock börja i Norge. Och vi har tidigare haft lite rapportering om Norge, Martin. Men vi har lite märkliga nyheter därifrån som inte verkar ha uppmärksammat så mycket varken i Norge eller i Sverige. Eller annorstädes för den delen. Det är så att 2016 så etablerades ett projekt i Norge som heter DSOP. Och det är en förkortning av digital samhandling och offentlig-privat. Alltså digitalt samarbete mellan offentlig och privat sektor. Det här samarbetet startade mellan Brønnøysundregistrene, Finans Norge och Skatteetaten. I Sverige blir det då motsvarande Bolagsverket, största arbetsgivarorganisationen för finansbranschen samt Skatteverket. 2018 kom polisen och NAV också med på tåget. NAV är motsvarande försäkringskassa, arbetsförmedling och socialtjänst i ett. Så att i stort sett hela myndighets Norge är med i det här projektet. Och vad är det här projektet för någonting? Jo,
Det finns en broschyr här som jag hittar som heter A Quick Intro to DSOP som går att hitta på hemsidan bits.no. Och där står att det här projektet det startades för att utforska möjligheten med att dela data mellan sektorer. Så att de här myndigheterna går ihop, de startar ett projekt för de vill kunna dela data mellan myndigheterna helt enkelt. Det har ju varit lite diskussion i Sverige om det där också nu på sistone att det ska vara en större eller en öppnare process mellan myndigheter att de kan dela data med varandra. Jag kommer ihåg att jag var lite förvånad över det där när jag växte upp. Jag trodde det redan gjordes. Så här, hur kan de inte veta? Så där, men det är väl bra att det går lite långsamt kan man säga. Det här projektet då, vad har det levererat för någonting? Jo, enligt deras egna ord då, så är det första projektet som blev klart. Det heter på norska samtyckebaserat lånesöknad. Alltså samtyckesbaserad låneansökan. Och idén var då att göra en pappersbaserad, en analog process till en helt automatiserad digital process för att fastställa en låntagares kreditvärdighet. Och det här uppnås då genom att låntagaren ger sitt samtycke till att banken hämtar inkomst- och skatteinformation från norska skattemyndigheten. Helt enkelt. Okej, ja men så långt. Men vad är det som hänt nu senast då? Jo, nu är det så att de har ytterligare ett projekt som är på väg att implementeras. Eller på väg att bli klart, beroende på hur man ser det. Och det här projektet, det heter DSOP, kontrollinformation. Och det finns då tekniska och ja men det finns tekniska lösningar, API och sådana saker som innebär att banker kan sända information om kontouppgifter och transaktionshistorik digitalt till polisen, skattemyndigheterna och andra myndigheter då, på nolltid, i stort sett i realtid. Och enligt deras egna ord här då i den här texten så står det: den automatiserade processen börjar med att myndigheterna efterfrågar ett organisationsnummer eller personnummer till en databas av bankkonton. Och sen får de tillbaka då en lista med banker som har haft relation eller en affärsrelation med det här personnumret eller organisationsnumret. Då. Och sedan kan systemet då i stort sett automatiskt skicka information till de här bankerna och så få tillbaka kontouppgifter. Det här första projektet, så här, det samtyckesbaserade låneansökan, ja, det moderna ord. Du ska snart få... Ursäkta, men det här är kränkande liksom. Det är så mycket ordtänkande. I det projektet så behövde den som söker lånet behövde ge sitt tillstånd till det här då. Medans här så står det i den här broschyren så står det en så här asterisk note. In this solution, the access to data is based on legal rights and not on a consent from the user. Ja, det är ju märkligt. Och i mina efterforskningar här så verkar det som att den här processen med att myndigheter får uppgifter från banken, den är egentligen laglig idag. Bara att det är en längre byråkratisk process där man måste efterfråga och man måste skicka in papper och sådär. Du kan inte göra det på nolltid utan att... Ja, men du förstår. Och vad är det som har hänt nu då? Jo, men man har väl egentligen... Man vill implementera det här. Men instans inom statsförvaltningen i Norge har sagt att det här troligtvis inte är lagligt att göra på det här sättet. Att de ska kunna få realtidsinformation så att... Nu har då Finansdepartementet i Norge skickat en höring. Och jag antar att det här är något slags remiss på lagremiss eller sådär. Att de skickar ett förslag på hur lagen ska ändras så att det här ska bli lagligt. Och det är det som har kommit upp i nyheterna nu då. Att de vill ändra på lagen så att det här ska kunna implementeras. Vad säger du om det här, Martin? Finns det något liknande i Sverige? Har du hört talas om något liknande projekt? Jag har ett ord på fyra bokstäver som sammanfattar min reaktion. Och det är usch. Usch. Vad håller man på med i vårt västra grannland? Jag påminns även om Mussolinis manifest som jag läste för några år sedan. Det får man väl inte erkänna, men det gör jag ändå. Jag läser mycket saker som man kanske inte får läsa. Han sa ju, eller han, mottot för Mussolini i den italienska fascismen, ett av hans motton i alla fall, var
Allt i staten, inget utanför staten, ingenting emot staten. Men detta sagt vill jag förstås inte liksom indikera att Norge håller på att bli fascistiskt, men just när staten och näringslivet går ihop och blir svåra att särskilja, då är ju det ett tecken på en indikation om fascism. Sen kan man tycka vad man vill om det, men det måste man väl tänka i alla fall. Och sen apropå det här med samtyckesbaserat låneansökan, alltså jag blir ju alltid glad när jag får höra norska. Och jag tror att om du hade varit en norrman som pratat om det här, så hade allting det hade blivit en muntrare stämning. Jag träffade faktiskt en norska häromdagen som uttryckte sin bestörtning över att vi svenskar har ett begrepp som är laxrosa, som inte alls är laxrosa. Hon sa, men vadå laxrosa? Mikrar ni laxen eller? Det tycker jag är helt rätt. Lax ska värmas till 41 grader, inte mer, för då förstör man fisken. Det var vad jag svarade förstås till den här norskan utanför Adolf Fredriks skola. Men jag har mycket att säga om det här. Jag påminns också om samtyckesbaserad låneansökan, att min bil till exempel, det är en ganska bra bil, men det är fortfarande en modern bil. Och den påminner mig lite då om att jag måste godkänna de nya användaravtalen. Så då måste jag sitta där med min lilla bilskärm och läsa de nya användaravtalen. Men i praktiken, det alla gör är att man trycker bara okej. För man vill ju kunna köra någonstans typ. Så det här med samtycke idag, det är ju lite av en chimär, ett fantasifoster. De flesta människor kan ju inte ha samtycke till de användarvillkor som bilar eller hyresavtal eller vad det nu må vara, vad man faktiskt samtycker till. Man har ju inte samtycke på riktigt, utan det är bara någon slags legal konstruktion som saknar all etisk validitet, skulle jag säga. Och sen vet jag inte i vilken mån det här samtycket är, huruvida det, vilken laglig basis det har i Europa, för USA är annorlunda än Europa till exempel. Och också apropå det här med samtycke, jag skrev en krönika i en annan tidning nyligen än min sedvanliga. Den handlade om informerat samtycke, som är då en del i från Nürnbergkonventionen efter de här läkarrättegångarna efter andra världskriget, när det uppdagats att de här nederlandstyskarna, där man hade gjort så massa hemskheter på sina subjekt. Men problemet, de försvarade sig då med, men alla andra gör ju likadant, och det finns ingen global kodex för hur man får experimentera på människor. För amerikanerna och britterna hade gjort liknande experiment, och så även svenskarna förmodligen. Och det här är en tung fråga förvisso, men min krönika handlar om att om någon som styr väldigt mycket av våra sociala medier och våra mediebolag, om de censurerar information som är sann, kan då informerat samtycke enligt Nürnbergkonventionen ens finnas? Mitt svar är nej på den. Det skriver jag inte i den här texten. Men det här med samtycke är, som vi återkommer till i den här podden, det är inte en svartvit fråga. Det är en gråskalig fråga. För det blir ganska komplicerat ganska fort. Och så även i Norge, kan jag tänka mig. Det är en process också. Alltså om du samtycker en timme till det här bilavtalet och sen ångrar du dig. Nej, men nu samtycker jag inte längre. Kan du dra tillbaka ditt samtycke då? Ja, det är en bra spaning. Men människor är processer istället för objekt, skulle jag säga. Men förlåt, vi är inte objekt. Det är vi inte. Vi är liksom kaotiska processer som vecklar ut oss i tiden på något sätt. Ja, men fortsätt Simon. Ja, nej, men jag vet inte om jag har egentligen jättemycket. Det finns ju mycket att läsa om det här, men det är ganska rätt fram vad som planeras, helt enkelt, att myndigheterna vill ha direkt koll på bankkonton, på transaktionshistorik. Och jag kanske ska ge lite cred till, det finns en artikel här av en advokat som heter Ann Jonsen, som har skrivit i en norsk tidning som heter Rett 24, RETT 24.no. Säkert högerextrem. Säkert, jag antar att det har med dagens juridik motsvarighet att göra eller sådär. Men
Så hon kan få lite cred att hon har skrivit och ifrågasatt det här, för det finns inte, vad jag har sett, inte jättemycket